Ja. 22. Ja, det är 22. Ni ser figur här. Visa att den största möjliga volymen för cylindern är 64 kubikcentimeter. Ja, då. Hur ska man göra? Jag vet inte vad det är H. Så om jag kan kanske säga att min cylinder här är, så behöver jag, och här säger jag att det är H. Så min cylinders höjd ska vara 12 minus H. Hoppas att ni ser det. Så volymen på min cylinder egentligen med radien är, kan vi använda också x om ni vill, men volymen är det, har vi basens, så r upphöjt till 2, pi, multiplicerar med höjden, alltså 12 minus h. Så har vi r upphöjt till 2, pi, alltså 12 är det, om vi multiplicerar in dem, så det är med h multiplicerar r upphöjt till 2. Då problemet är, hur letar vi efter h? Som ni ser här kanske, det finns två likformiga trianglar. En som är r och h där. Och en som är större, mycket större, som är den här i basen. Så har vi 6, hälften av det. Och här är det 12. Så likformighet säger så här, h, jag löser här, h dividerar med r, dividerar med 6 menade jag, nej 12. H dividerar med 12, förlåt, är lika med r dividerar med 6. Så har vi, om vi multiplicerar båda led med 12, så har jag h är lika med 12 dividerat med 6 är 2, så har vi 2 r. Så skriver vi här nu då. 12 r upphöjt till 2. Pi, så tar jag med 2 r multiplicerar med r upphöjt till 2 pi. Så har vi 12 r upphöjt till 2 pi. Så tar jag med 2 r upphöjt till 3 pi. Det är vår volym med radien r. Nu ska vi, för att leta efter om det är största eller det minsta, så tittar vi om v', nej, v' är inte 0, v' är lika med 0. Så vi behöver v' är, så har vi 24 är pi, eller kanske det är lättare att skriva pr istället. Pi. 24 pi är, subtraherar med 6 pi är upphöjt till 2. Om vi gör den till lika med 0 så har vi 24 pi är, subtraherar med 6 pi är upphöjt till 2 är lika med 0. Gemensam faktor är 6 pi, så är det 4 är, subtraherar med 6 pi är menade jag. Det finns också r där. Så har vi 4 subtraherar med r. Hoppas jag att det blir rätt nu. 6 gånger 4 är 24 pi r. Sen 6 gånger, ja, det blir så. Så r är lika med 0. Och den andra är lika med 4. Den här. R är lika med 4. Så radien, ska vi titta. Vi ska testa om x, v', nej, r menade jag, v' r. Och då har vi 0 och 4 där. Och det här är 0, det här är 0. Nu ska vi titta på v' här. Om är negativ, så den här negativ 1 till exempel.
Så får vi negativ där. Och sen får vi negativ där. Så får vi negativ allihopa där. Så om det är 1 då. Om vi är 1. Det är plus, plus där, plus där. Och det här är större. Så det blir plus där. Okej? Och om det är 5. V prim 5 till exempel. Så har vi 24. T. Multiplicerar med 5. Subtraherar med 6. P multiplicerar med 25. Ser vi att den här är 25, 50 gånger 3. Det här är negativ 150. Och den här 24 multiplicerar med 5. 24 multiplicerar med 5. 10, 12, 120 bara. Så 120 den här P. Och P där också. Så har vi negativ där. Så det skulle se ut så här. Så, så, så. Då har vi max där. Så den största volym ger när x är lika med 4. Så räknar vi volym. V av r är lika med 12p. Multiplicerar med 4 upp till 2. Jag använder den här. Så tar jag med 2. Multiplicerar med 2p. Multiplicerar med 4 upphöjt till 3. Så har jag 12 multiplicerar med 16p. Subtraherar med 2 multiplicerar med 64p. Vad blir det? Om jag kanske kan ta bort 16 då. 16p där, så det blir lättare att räkna. Så har jag 12, så tar jag här med 2 multiplicerar med 4p. Så ser ni att det är 16p multiplicerar med 8, 12 minus 8 är 4. Nej, förlåt. Jag skulle ta bort p där, därför jag har redan räknat bort. Multiplicera med den här. Vi behöver bara 12 minus 8 är 4. Så får ni 64p. Det är centimeter. Så nu ska vara kubikcentimeter.